Välkomna tillbaka. Ja, nu kanske en hel del av er som tittar sitter hemma och snurvlar och kanske till och med har fått influensan. Eller hur vet man det, Vivica? Det är en peak nu. Men nu vet man att man har influensa. Vad är det för symptom? Ja, alltså influensans typiska symptom är att man blir sjuk ganska snabbt. Bara på något dygn så får man hög feber, ofta över 40 grader. Man fryser, man får ont i muskler och leder. Näsan rinner och då är det klart snor att det rinner som vatten. Sen så kommer hosta, ont i halsen. Men man är rejält dålig. Mm. Och är rejält smittsam. Ja, det är man. Och det är man faktiskt redan dygnet före man blir sjuk, att man är smittsam. Men vi brukar säga att så länge du har feber eller känner dig väldigt dålig så smittar du andra. Mm. Men vissa av oss får inte de här kraftigaste symptomen, utan det kan vara mer som en vanlig förkylning. Och då kan det också vara svårt att veta att det är influensan man har. Mm. Du har tagit med lite grejer här för att illustrera hur det ser ut, för det är ett virus, så mycket kan man säga. Precis, det är ett virus som orsakar luftvägsinfektioner. Och då finns det lite olika sorters av influensa. Mm. Det finns faktiskt influensa A, B, C och D. Och här på bilden så har vi ett influensa A. En liten boll med lite ytstruktur. Är det ett virus där? Det här är ett virus, ja. Mm. Det är ett influensavirus av typ A. Mm. Och då har jag också tagit med mig här då en apelsin och äpple, tänkte jag. Att då om vi tänker oss att den här apelsinen är influensa A och det här är influensa B. Då är det de här två virusen som vi pratar om när vi pratar om vår säsongsinfluensa. Den här influensan som kommer varje år. Mm. Eller det är influensa A och B som kommer varje år och gör oss sjuka. Då, vad kan man säga om dem då? Jo, influensa A, den finns både hos djur och människor. Och därför så kan den ändra sig ganska mycket och då komma tillbaka till oss och då känner inte vårt immunförsvar igen den alls. Och det är influensa A som har orsakat de här stora pandemierna, alltså spanska sjukan, Hongkong, asiaten, svininfluensan. Då är det influensa A som har varit ofta hos fåglar eller svin och ändrat sig och gör oss väldigt sjuka och som historiskt har dödat miljoner. Medan influensa B då, som är äpplet här, influensa B finns bara hos människa, så den blir sällan så ilsken då. Mm. Men det som är lite häftigt är att varje år när vi tar fram det här vaccinet så försöker man gissa vilken typ av influensa A och B som kommer. För det är nämligen så att på ytan av viruset så sitter det små ämnen. Och de kallas H och N, kan man säga. Och då finns det massa olika sorter av de här. Så att de sitter på ytan av viruset så här. Och då Världshälsoorganisationen övervakar varje år vilken typ av influensa A och B som kommer. Alltså är det H1, N1, det var svininfluensan till exempel, men det kan vara influensa A av H3, N2 typ till exempel. Och då när du nu då nämner svininfluensa så undrar väldigt många redan nu, hur kan man lita på vaccinet? Ja, och det tycker jag är en jätteklok fundering. Och då tänker man ju då på narkolepsi som finns en stark koppling till då det vaccin som gavs i samband med 2009. Mm. Det vaccinet finns inte längre. Det är avregistrerat. Och vaccinet som används då mot säsongsinfluensan, det har man gett i miljontals doser. Där har man inte kunnat se den här kopplingen, så den ska inte finnas. Mm. Men om man vaccinerar sig, då är man ju inte 100% skyddade, för det är en del som säger, men jag fick den då. Ja, precis. Och dels så handlar det om hur vi träffar rätt. Lyckas vi se då vilken typ av virus det är som man övervakar i vaccinet. Men sen så säger man att vaccinet, även fast det har då, vi har fått ett helt rätt vaccin, så 60-70% om man är yngre och upp till 50% blir skyddade om man är lite äldre då. Så att det är inte ett 100% skydd. Men man får det lindrigare då, eller? Man får det oftast lindrigare, precis. Mm. Och dessutom så kan man ju också se till att andra inte blir smittade om man blir sjukare. Så själva utbrottet blir ju lindrigare i sig och man skyddar också andra. Vi kan ju titta lite på influensatider, hur det ser ut där. När det är som mest. Vi kan ta årets kanske. Det är rätt, ja, precis. Det vi ser här är faktiskt vårt sökmönster på vårdguiden som stämmer ganska bra överens med influensasäsongen. Och då ser vi senaste 3 åren då, den här gråa är för 2 år sedan, den svarta är för 1 år sedan och den röda är just nu. Och som du ser så är vi mitt uppe i en topp. Så att det är väldigt, den är ju högre då än de andra topparna. Ja, den är den. Vi får se hur mycket mer den går uppåt. Och det är hur många som smittas. Ja, det här är hur många som söker, som är ett uttryck för hur många i samhället som har de här symptomen. Och då kan man se om man lägger in
också när det är lov och jul. Mm. Där är det en dipp. Man är inte på jobbet helt enkelt. Nej, precis. Eller i skolan och dagis. Den här första toppen, då ser vi faktiskt, då går man ut med information kring influensavaccinationskampanjen. Ja. Så då söker vi mer. Så kanske efter dagens program får vi en ny topp om det är många som går in och söker. Men sen så vet vi att influensan sprids ju under vintern. Och då är det dels för att vi faktiskt är närmare varandra. Mm. Vi är inomhus mer. Men under då jul, när vi får att det går ner, då är vi ju hemma från förskola, från skolan, från arbetsplatserna. Så då har vi inte lika många kontakter som kan göra oss sjuka. Och nu kommer sportlovet, jag tror vi la in det också där, just det. Precis, och då hoppas man ju på att det ska kunna bryta då det här. Att när sportlovet kommer igång vecka 7, 8, 9, 10, 11 i Sverige då. Men som du ser också så är vi mitt uppe i vabruari nu. Här i februari så är det faktiskt på riktigt att vi har mycket. Man vabbar. Så att just de och här det månaderna ska man göra för att man smittar väldigt lätt, är det inte så? Ja, jag tycker att man ska vara hemma om man har influensa. Både för sin egen skull och för andras. Mm. Men du, finns det någonting som botar förkylningar? Det är ju en sån här evig fråga. Ja. Nobelpris, den som lyckas. Ja, nej, det gör det ju inte. Alltså för influensan så vaccinerar vi ju riskgrupper. Så att man, om man är gravid, har hög ålder, kroniska sjukdomar. Och där kan man ge influensa, alltså virusbromsande mediciner. Mm. Men det förkortar sjukdomslängden 1-2 dagar ungefär. Det botar inte. Nej. Men för andra så kan det ju faktiskt vara bra att ha haft en influensa för vårt immunförsvar. Sen när vi då blir äldre så kommer man det om man vaccinerar sig då? Nej, det gör man inte. Då får man ju ett visst skydd också. Men det är lite diskussion om kanske är det bra att ha en rejäl släng. Du har med de här klassikerna. Det är honung, det är citron, ingefära. Varför ska man peta i sig det då? Ja, så det handlar ju om symptomlindring. Men vi har influensa eftersom det inte är att bota den. Så att då får man ju ta till lite sådana knep. Och då tycker jag att man kan använda sig av huskurs, lägger dem i billiga, ofarliga, dricka en kopp te. Tabasco ungefär, eller chili sånt brukar jag lägga i också. Det är bra. Funkar säkert. För det ökar genomblödningen. Ja. Va? Upplever man det så är det billigt och bra. Och annars finns det ju då halstabletter, nässpray. Influensa ger ju oftast ont i kroppen. Det här är min favorit faktiskt. Mm. Nässköljare. Ja, det har jag lärt mina barn sedan de var små. Ja. För att inte använda läkemedel faktiskt. Mm. Att man med koksalt bara blandar ihop och så dödar man bakterier. Och det kan man göra kanske framförallt om man har mycket snor och man har ont i bihålorna så går det jättebra. Mm. Så att det handlar om att ta hand om sig själv. Lägga en extra kudde under huvudet kan vara bra mot hostan. En del tror att det är något väldigt allvarligt om hostan har hållit på efter att man är med de där vanliga förkylningssymptomen. Mm. Men det är vanligt att man hostar länge. Ja, alltså det är helt normalt att hosta i alla fall 6 veckor efter en förkylning. Man ska naturligtvis inte ha feber och må ganska bra. Men just smittar hosta man då i 6 veckor? Nej, det brukar man inte göra. Så hur länge skulle du säga att man smittar? Vad tror man? Det beror på vad det är för virus och sådär. Men om allmäntillståndet är gott, att man känner att man har energi och ingen feber, så kan man ju gå till jobbet och gå till skola och sådär. Man kan ju inte stanna hemma för det. Men som vanligt så gäller det ju hosta i armvecket, inte nysa någon rakt i ansiktet, tvätta händerna, ta till sådana medel. Vi ska titta lite. Vi har några skyltar här med lite tips. Det här är ju vad läkare gör. För ni är ju inte ofta så sjuka, tycker Nej. Jag. Och träffa bara förkylda och sjuka människor. Precis. Tvätta händerna. Tvätta händerna ofta. Det är så enkelt, men det funkar ju bra. Det finns studier på det. Om man vill kan man lägga till då handsprit som dödar en del av virusen, men inte andra. Vi får ge oss då smittan genom att vi sen tar på vårt ansikte och får in det på våra slemhinnor. Men man kommer långt med tvål, va? Man kommer jättelångt med tvål. Så det tycker jag man ska börja med. Man ska se till att tvätta händerna ordentligt. Då får vi bort stora partiklar också. Mm. Och sen om man har någon som är sjuk, då kanske man inte behöver träffa dem just den dagen utan att vänta på att de blir friskare. Och sen att vara utomhus mycket. Att kommer vi närmare varandra på buss och tunnelbana så ökar risken att smitta. Så kan man få lite extra motivation till motion här. Vi hoppade över röra i ögon, näsa, mun. Ja, men det är så att man då tar på ansiktet så då kommer det in. Inlätta. Men det här är ju också svårt att undvika helt. Ja. För det är ju omedvetet som vi gör det här. Så därför är det väldigt viktigt att vi tvättar just händerna. Just det. Ja, det låter som att det finns ändå lindring, att man kan lindra det här och så får man se på bra dramaserier och så. Kan man ni få tips här? Vi ska titta på en skylt till. Ja, precis. Det var lite så var inne på att stanna hemma och vila, för man är ju faktiskt sjuk. Det här är en rejäl infektion och att tänk på dina kollegor, att smitta inte dem.
Vid hög feber så svettas man mycket, förlorar mycket vätska, och får du bli uttorkad så kan ju symptomen försämras. Så drick mycket vatten. Ligg med huvudet högt, som vi nämnde där, för att lindra hostan. Nässpray, halstabletter kan lindra symptomen, eller då den här nässköljen vi pratade om. Och smärtstillande och febernedsättande, just för att man, influensa är ju typiskt med den här muskelverken, ledverken. Att man ska kan inte ha lida i onödan. Nej, jag tycker man att det är hopplöst, kan man ta det en kort tid. Fortfarande då, när är man som mest smittsam, skulle du säga? När man har feber. När man har feber. När febern har gått över så smittar man mindre. Så smittar man mindre. Det blir successivt att det avtar liksom den här fördelningen. Så egentligen är allmäntillståndet, som du sa tidigare, man känner sig mycket bättre fast man kanske hostar och snyter sig. Så kan man ändå gå för att man smittar mindre. Och det här dygnet innan det bryter ut, då är man som mest smittsam, sa du? Nej, inte som mest, men då är man smittsam. Och det är omöjligt att veta det. Så det kan man ju inte göra någonting åt. Och som sagt, för en del säger att det faktiskt är bra att ha en liten influensa då och då för immunförsvarets minne. Så att, det kan vara värt att gå igenom persen på sikt. Bra, vi kommer att komma ihåg de där apelsinen och peggarna, golvpeggarna och äpplarna. Tack för att du kom hit. Tack.